Då var det dags för en gammal goding, min ninjaskola, där jag försöker dela med mig lite av mina erfarenheter som jag har fått under de runt 600 matcher jag gjort i taekwondo, judo, kickboxing och professionell boxning. Idag, som ni kanske kan lista ut, så blir det lite från taekwondos värld, därav bältet och byxorna. Vi ska göra, det finns en tidigare här nere i min ninjaskola med en snurrspark, en vanlig pandoli shagi. Men nu ska vi snurra åt andra hållet, det vill säga en tornadospark. Och det här är något som man ser allt oftare, tycker jag, i UFC nu, att folk snurrar inte bara en vanlig snurrspark utan man har börjat snurra åt andra hållet. Dels så blir man lite lurad och tror att det ska komma en vanlig snurrspark, men så snurrar man liksom med andra, liksom, att det kommer ett halvt varv till, vilket gör att man inte riktigt är beredd på vad som händer. Så det är en mycket hård spark, den är svår att läsa, den är väldigt, väldigt snygg, så att den är Instagram-vänlig också. Och häng med nu, den är inte så svår som den ser ut heller, utan med tre steg ska vi lära oss den här och sätter de här. Och fuska inte nu. Jobba med varje steg tills du sätter det fullt ut. Sen går ni vidare till nästa. Då kommer ni greja här ganska snart. Den är inte jättesvår. Vad vi ska göra här är att vi ska vrida kroppen bakåt och lura motståndaren egentligen att man gör en snurrspark. Det vill säga, vi vrider oss runt där som vi ska göra en snurrspark. Vi tittar runt och sen kommer en vanlig mawashigiri eller dolly chagi. Eller roundhouse kick. En gång till. Fighterposition. Vi vrider runt. Vi tittar runt. Där. Hamnar där. Och så kommer sparken. Steg nummer två är att vi börjar med själva hoppet. Så nu när vi går runt så sätter vi foten lite så. Vi visar liksom upp på tån. Vi visar rumpan lite. Vi går runt. Vi tittar runt. Samtidigt som vi tittar runt så kommer knät upp. Det är det här som kommer ge själva höjden. Knät kommer upp, händerna går ditåt. Knät kommer upp, händerna går dit. Och så hoppar vi. Så det är dags för det tredje och sista steget, det vill säga sparken. Så ni kommer ihåg vad vi har lärt oss. Vi visar rumpan, sätter upp hälen. Vi går liksom runt, knät och upp samtidigt som armarna hjälper oss att få höjd. När ni kommer hit, där. Sparken ska inte börja här, utan den ska börja här. Så att ni får med höften att här börjar själva sparken, så att ni egentligen bara byter plats på benet. Så här går den till.